Okej, så nu springer jag till skolan för jag orkar inte ta fram min cykel igen. Om jag kommer för sent så kommer Lisa bli sur på mig för att stå och vänta just nu, så hejdå. Nu. Linus is going to make a throw. Han suger på boll. Kör! Som ni ser så var det ett väldigt dåligt kast. Och Elin har ett R. Vi ska byta namn till residensskolan. Inte fint. Vet ni vad residens betyder? Det har du berättat men jag minns inte. Vi suger på boll. Det här är Elin och jag ska fråga lite frågor. Vad tycker du om boll? Ja, jag tycker det är ganska så tråkigt nu. Alltså fan, jag har ont i mitt öga om jag ska till skolsköterskan. Ja, det är väldigt skräckinjagande det där. Visst är det. Posting. Mm. Vad tycker du om boll där? Ja, jag tycker det är en väldigt jobbig sport när man blir så trött. Ja. Dåligt spel, sa du. Mm. Dålig sport man andra. Mm. Det säger man så. Mm. Ja, i alla fall så nu är vi klara med att spela boll. Och Jeanette sa en lite rolig mening då. Och hon bara, Jesper kastade en sån här bollkula jättelångt. Och Jeanette bara, hela plan. Ja, ja. Och Jeanette bara, nej, inte mina privata kulor. Och vi bara, okej. Vad tänker man på då va? Nu är jag hemma snabbis för att vi börjar inte på 25 minuter, inte 25, 35 minuter. Då hade jag tänkt vara hemma nu ett litet tag och byta kläder för vi ska nämligen springa. Och det var typ 7 kilometer. Ja. Oh my god, I just got home. And I fucking have to pee. Sin on the toilet. Jag fick just reda på att vi inte har någon dans idag. Sinny? Woohoo! Now I can do whatever I want. Wow. Jag har sett den här bilen förut. Så nu är jag på väg till gården och det är väldigt mycket bilar här som ni kanske ser. Och det är ju för att det är någonting som pågår här uppe på skogsvallen såklart. Och då är det alltid en massa bilar här. Så då får man akta sig. Så innan jag gick så var jag tvungen att kissa igen. Jag är som en kissmaskin. Och det nu skulle vara bra för. Jag såg typ nyss en 40-åring som hade rasta byxor. Det var ganska kul. Nej, det var det inte. Själv skulle jag aldrig kunna rasta byxor. Men det är bara hur jag känner. Jag kom nyss hem och nu ska jag inte göra så mycket mer. Så. Ja, det var väl allt. Bye.